The bat is back. Exakt lika långt på båda sidor. Varmt välkommen tillbaka allihopa. Vi är nu inne på säsong 2021. Och vi börjar som vanligt på pallbockar. Så 2020 var faktiskt ett fantastiskt år för oss trots allting annat som försiggår. Det var ett år fullt med massa nya grejer, massa första gången grejer. Det var första gången vi var ute på mitt Sverige. Det var första gången vi provade på drifting överhuvudtaget förutom att sladda in någon rondell i stan. För första gången fick jag använda bilen ordentligt. Och det gick ju såklart inte alltid som uträknat, men i överlag var 2020 väldigt bra. Men vi avslutade 2020 med en del battle scars så att säga. Det som hände var att oket på eller okerna, alla fyra lossnade bak. Tillsammans med i princip allting annat på hela bilen som bestämdes för att lossna samtidigt. Minns jag rätt så kollade jag faktiskt lite snabbt på bakaxeln redan förra säsongen, så om det finns, klipp till det nu. Som du ser så är det här. Det här bromsoket sitter inte fast längre. Är det en moge? Vad fan är han? Du är bra slut. Vi håller på att gå igenom vad som... Allt är fucked! Ja, allting är fucked. Ja, men det är som sagt, det här oket sitter ju inte längre fast i bilen. Och det är fucked. Det är lite fucked. Bröt av öronen så att det här oket är bara kassera. Och sen har vi... Jag vet nu han bröt av öronen, fast adaptern sitter fortfarande kvar. Jag vet inte hur det gick till, men de här bultarna, det här är oroligt över att den här bulten till exempel, den pekar 45 grader rakt emot mig. Vilket inte är kanon för gängerna. Så att det behöver ju inte vara dåligt för gängerna. Det är sällan bra när bultarna pekar 45 grader åt fel håll i förhållande till hålet. Ja, men så länge biten bult som är i gängerna fortfarande pekar vakt. Ja, det är sant i och för sig. Det kan ju vara så att bulten faktiskt är rakt där i, men... Jag tror på det. Du tror på det? Jag tror på det. Ja, men jag hoppas på det. Men jag ska försöka bryta lös den här sen. Men så märkte jag, jag var på vagnet. Andra sidan är ju fan inte långt efter, för... Här på undersidan är ju bulten... Ja. Det är så jävla mörkt. Den här linsen är sämst, men... Titta på mig. Bulten här på undersidan, den är utgängad ett par varv. Och den är stum. Och den övre är också utgängad typ ett varv eller någonting. Och... Det här oket sitter inte fast alls. Oket kan röra sig, men bulten är fast. Så att... Du har lösningen där. Golvet. Här kanske vi kan få en bättre vy, men... Kik bultarna. Här är vi. Jag har redan provat dragen med dragskaft och funkar inte liksom riktigt bra när bultarna är typ Z-formade, så att ja. Lossna den där i alla fall. Ja, en. Men du, jag bara kapar av skallen så drar jag ut den här och sen kanske jag kan gänga in sidan. För grejen nu är att det blir dubbla vinklar, så att det gör jag istället. Mycket, mycket smartare.
Man ser, jag vet inte om det syns på... Böjt ena armen. Ah, kik. Nu går den här gängen för hand. Perfekt. Okej, okay, alltså vi är inte helt fucked. Det finns ju någon typ av där gänget kvar i alla fall. Coolt. På den här sidan de bara hade backat ut lite grann. Men de är förmodligen inte rak, men... Jag menar... Nej, de var verkligen inte rak längre, men... Åh! Problemlöst, typ. Så anledningen till varför vi står på pallbockar är såklart för att vi måste fixa en del saker inför säsongen. Bromsarna måste fixas, till exempel. Men det finns också en del saker som inte är trasiga, men som vi vill ändra på. Och jag tänkte att vi ska gå igenom hela den listan nu. Den är inte jättelång. Så om vi börjar med listan med saker som måste lagas. Uppenbarligen, bromsarna bak. Nu har jag varit lite tv-kock här och faktiskt förberett mycket. Så oket på ena sidan gick av. Skaffade ett nytt ok, satt dit. Allting är redan där. Allting funkar redan tillbaka som det var. Någonting annat som strök med flera gånger faktiskt var kylsystemet. Var lite varm. Oj, tur det var vatten igen. Slangen, jag sa ju det. Slangen. Eller jag sa ingenting, men vi misstänkte det slangen igen då. Och specifikt den här slangen där nere som ställde till problem för oss i slutet där. Det är bara en slang. Slangen är bytt. Men jag har även plockat bort termostaten ur systemet så att det inte... Så att vi har så mycket flöde som möjligt, för vi hade problem med att det typ fastnade tryck i systemet eller vad man ska säga. Enda vi kunde komma på var att... termostaten är i vägen och hindrar flödet så att säga. Och behöver inte riktigt den termostaten då, så att geet. Sen med saker i bakvagn som ja, ni vet ju, ni som har kollat förut vet ju att den här bakvagnen är stabil som satan. Nej, men okay, i slutet så fick vi faktiskt till den. Sista gången vi var ute så hade vi inga problem med bakvagn i sig. Problemet var de tidigare problem vi hade haft med bakvagn, då vi till exempel slet av fäste från bilen. Det var flera gånger saker var lösa, dels för att de lossnade och dels för att jag hade börjat skruva åt dem kanske, vem vet. Men det resulterade i alla fall att momentstagen som går på ovansidan axeln, i slutet var de så dåliga så att hålen för bulten var oval, så att det spelar ingen roll hur mycket man drog åt dem så glappar de ändå, för att vi hade totalt slagit sönder liksom insidan bussningarna. Så jag köpte nya stag, bytt dem, lite annan design på dem nu än vad de hade när jag satt dit dem, men som tur var så passar de fortfarande. Så bromsarna, den där kylslangen och stagarna, det var typ de största problemen, de största sakerna vi hade. Inte stora saker egentligen, jag menar för vad det är så är det liksom ett bromsok och byta någon stag. Jag menar, I mean that's not too bad efter en säsong liksom. Det är bättre än att ha maskindelar över hela banan. Och som sagt, jag fixar allt det redan. Vem vill kolla på när jag bara lagar en massa saker? Inte jag i alla fall. Men någonting som jag tänkte kunde vara intressant är sakerna som vi vill faktiskt ändra och förbättra och liksom snygga till lite grann. Den listan är helt klart mer intressant i mitt tycke. Så det första vi ska göra, och några kanske lade märke till det tidigare, men det står en sportstol där uppe. Förra säsongen så sket jag i att sätta in en riktig stol, för att ärligt trodde jag inte att det skulle spela någon roll. Men jag hade tragiskt fel, för jäklar vad avancerat det är att köra när man måste använda knäna för att hålla i sig från att flyga ut ur bilen. Någonting annat vi ska göra, som också är ganska spännande, det är att förlänga länkarmarna fram. För det här det har stört mig ända sedan vi byggde bilen. Och det var att Eltad var förmodligen... Det var en liten miss medan vi höll på att bygga. Så nu kollar på djuren och nu säger de... Ja, det syns säkert jättedåligt på kameran. Men de är definitivt inte överdrivet negativ camber i alla fall. Det är, ta mig fan, om de är neutral ens, eller förmodligen lutar de utåt i överkant, vilket är ajaj. Kopplat med att justeringen är på max redan, gör att de här justeringarna är bra värdelös.
Så jag tänkte lossa justeringarna, dra ut dem så att det är på minimum. Och sen göra hjulen ungefär neutral. Och sen mäta hur långt det är och sen förlänga länkarmen så mycket. Så att all justering som finns på plattorna faktiskt ger negativ camber. Jag har inte kollat supernoga på det än. Men det borde inte vara allt för jobbigt att göra. Någonting annat som vi ska passa på med medan vi gör det är att justera hjulets position i hjulhuset fram och bak. Jag vet inte om det syns på kameran, förmodligen inte, men med ögat i alla fall så ser man att det är lite för långt bak för att vara centrerat i hjulhuset. När vi förlänger länkarmen får vi också mer plats åt att vrida spindelleden, eller vad man ska säga. Då kan vi använda vridningen på spindelleden för att justera hjulets position lite grann fram och bak. Inte mycket, men jag tror att det kan vara tillräckligt. Vi får se. Nästa sak vi ska göra är att försöka få någon pli på den här växelspaken. Eller det är inte spaken i sig som är problemet. Det är OP-lådan som är problemet. De är nästan omöjlig att karateväxla. Eller de, inte nästan, de är omöjlig att karateväxla. Så om du ligger i trean och vill ha fyran till exempel när man är sidledes på banan, då, det tänker inte hända. Det finns inte. Och jag kommer ihåg Morgan hade samma problem i, när vi byggde hans. Han hade även samma problem. Morgan hade faktiskt en standard Omega ett tag. Och han hade faktiskt samma problem på den. Sen gjorde vi någonting med växelspaken i alldeles i slutet på hans Viggen. Och då tyckte han att det funkade bra. Så att jag ärligt talat kommer inte ihåg vad vi gjorde. Men vi ska, om det finns ett sätt att underlätta karateväxlingen, så ska vi försöka kolla på det i alla fall. Vem vet om det tänker bli någonting. Men vi kan ju kolla i alla fall. Om inte annat bara för att få det lättare att växla. För det är bara allmänt trögt. Och sen det sista vi ska göra, och definitivt det mest spännande, och det är att vi ska höja laddtrycket på den. Om någon kommer ihåg det här, så den har just nu är bänkad på ungefär ganska precis 300 på hjulen, typ 295 eller någonting. Men det är på ett bar. Det är med grundladd på ett bar, för att när vi var på mattning så funkade inte laddtrycksstyrningen. Det är för att original laddtrycksstyrning går via, den behöver en hastighetssignal. Jag vet inte varför vi inte satt in den, för vi kopplade in den på Viggen. Vi använde den inte vid mappningen utav den heller. Men vi kopplade in den en gång i tiden med en utav typ de gamla motorerna som den hade. Så att vi vet att den går att koppla in och den ger signal. Den visar inte rätt, men signalen finns. Utan någon anledning, jag vet inte vilken, så gjorde vi inte det när vi lämnade in den på mappning. Vi kanske trodde att den inte behövdes, eller I don't know. Planen ifrån början var att dra in hastighetssignalen igen. Det vill säga ta signalen från bakaxeln och bara dra direkt in i boxen. Det var det vi gjorde på Viggen. Och som sagt, det var planen. Det har varit planen den här vintern. Och sen har vi våran lokala Saab-guru, Eson. Ska hjälpa till oss att få till det där. Men tydligen var det inte så enkelt. Först och främst så kapade jag sönder den här hastighetskransen när jag svetsade diffen, för att den var i vägen. Sen är även givan på locket totalt mosad. Så jag behövde minst en diff, eller åtminstone med kransen. Fast kransen är inte bultbar, den är svetsad, så förmodligen mycket lättare att köpa en diff. Tydligen är det svårare än vad jag trodde att hitta en diff och ett lock. Det är förmodligen inte, alltså det är fortfarande en diff, det är en 240, självklart finns det. Problemet är att vi har lite tidspress på oss. Det finns rådande omständigheter som gör att det skulle ha... Skulle vi ha gjort det, skulle det ha hänt redan. Och nu är det i princip för sent. Och uppe på det, när jag höll på med magnetventilen, så när jag skulle dra lös kontakten från den, då drog jag isär hela ventilen. Så att den är också fakt, så jag behöver en sån också. Så alla de här sakerna gör att sure, det går att fixa, absolut. Vi kanske fixar det i framtiden. Men för stunden så blir det en EPA-special med pysventil. Det är åtminstone inte en sån här Biltema-skitventil med en millimeter slanganslutning som inte gör någonting. Men planen nu är att pysa upp den till där vi tänkte ha den ifrån början. Vilket är ungefär 1,5. Vilket borde ge kanske inte 350 på hjulen, men emellan 300...
330 och 340 i alla fall. Så när jag meckar bort originalstolen här. Och det jag vill försöka göra med den här är att sno justeringen. Problemet är att den är liksom en del av ramen till själva hela stolen. Så vi får väl ta och klippa lite grann med rondellen här för att få lösa det från stolen. Men ja, det får så vara. Jag vill verkligen ha justeringen. 360 är faktiskt trott eller ej, men den är jobbig nog att kliva in och ut genom för att dörren öppnas inte tillräckligt långt. Jag har slagit huvudet in där dörrkarmen säkert 3-4 gånger vid det här laget redan. Och ska jag då behöva kräla mig ut en sportstol som är ganska långt framskjuten för mina dvärgben ska nå pedalerna. Nu kommer det vara en hel grej varenda gång jag ska kliva in och ut bilen. Så att, väldigt mån om justeringen. Och sen andra fördelen är att fästena finns redan. Jag kan bara bulta fast dem i där de satt igen. Så att snipp snopp. Jag är faktiskt väldigt nöjd över det här. För kolla på om hon har den här rak. Då lutar han upp i framkant. Vilket gör att man faktiskt kan sitta i stor jäveln. Men om vi lägger båna här på den här jäveln. Fan, den här ramen väger lika mycket som stor. Tror jag det jag gör, antingen sätter jag någon vinkeljärn här. Det ser ut som att en typ en 50 eller en 45 eller någonting ska ju passa jävligt bra in där. Eller lägger jag ett plattjärn rakt över ramen. Det blir ju om något lättare, fast jag vet inte om jag har något plattjärn. Så att, men något av det blir det. Och det kommer bli bra. Nu väger den här grejen garanterat lika mycket som allting annat. Jag hittar nog plattjärn i alla fall. Nej, inte riktigt. Lite overkill plattjärn, men det var plattjärn i alla fall. Bara sipsopa fast som är ordentligt och sen borrar den hår och så dun. Det gick mycket fortare än vad jag trodde. Ja, blev ju hyfsat där tror jag. Stolen är lite högt upp, men jag tycker om att sitta ganska högt upp så att det funkar för mig ändå där. Och jag har inte riktigt någon sätt att sänka stolen i ramen ändå. För ramen är för liten. Så att, och ramen är inte bara för liten. Fästena i golven är också för liten. Så ska jag koppla bort dem och greja också ifall jag vill ha någon riktig sänkning. Så det blir väl inte så mycket bättre än så här. Men det får väl duga tycker jag. Det kan inte vara värre än original 360-stolen i alla fall. Så det är ungefär ganska precis en vecka kvar till första riktiga körningen för säsongen. Och Bertin är inte riktigt där än. Jag har dels legat på låtsidan och sen har jag fokuserat mycket på sheriffen. Men nu är det kinda nöjdläge att ta tag i det här. Så som tur är inte listan speciellt lång. Vid det här laget finns det två saker kvar att göra. Ett, förlänga länkarmarna. Och två, försöka göra någonting åt växelspaken. Oj, här var det märkt. Syns det någonting här? En av de mest irriterande sakerna med den här bilen är att det går inte att växla. Är du över tomgångsvarv så går det inte att växla. Så är det bara. Men det fanns en stund i slutet av Viggens liv då den faktiskt tydligen gick att växla. Och jag vet inte exakt vad vi hade gjort med det, men vi hade en Volvo spak igen då i alla fall. Så vi har en Volvo spak liggandes och det är inte ett jättestort ingrepp, så att jag tänkte att finns det chans att få det att funka så why the fuck not liksom. Så vi har som ser kapat bort coolaste BMW spaken vi hade. Jag var väl ingenting jag var supernöjd med hela från början. Det var lite, jag vet inte direkt super styvt, super stabilt. Så jag har precis meckat ihop ett liknande ish fäste, fast bra mycket stabilare med en M47 spak. Som vi ska peta dit istället och se ifall det kanske blir lite bättre i alla fall. Lite slip, lite kap, lite svets. Nu ser det ut så här. Så det visar sig att den här Volvo spaken var till och med förlängd på undersidan lite grann så att. Så vi fick lite extra sväng på en gång. Och så har jag bara kapat ur den här plattan från original 740-hållaren och bara sätta fast den på en liten liknande platta som vi hade fast lite stödigare. Så att ja, den känns lite bättre faktiskt. Lite lättare, men det är väl på grund av extra längden på undersidan antar jag. Så att, och sen sitter den lite stadigare än den andra. Och så blir positionen, eftersom den här är böjd och den andra var rak. Eller så gott som i alla fall. Så
Det är lite bättre nu med sportstolen när man hamnar lite längre bak, så att så nu når jag faktiskt bra ändå, trots att det blev lite sträcka på sig förra gången, men ja, vi provar väl så här och ser vad som händer. Spaken följde med, men han drog aldrig med sig någon växel. Det betyder att jag har all laddtryck i hela världen.